Hejsan. Jag vill rekommendera, jag brukar inte göra det, men i det här fallet tycker jag att det är väldigt viktigt att rekommendera frukostklubben med Denny från den 2 mars idag alltså. Det är mycket bra, väldigt bra upplysning därifrån. Jag tycker att är det sant det som sägs där? Hur de har betett sig? Men jag vill bara lyssna på dig själv. Det är väldigt avslöjande. Väldigt. Jag tycker det var väldigt bra avsnitt. Det var det bästa jag hört på länge ifrån Denny och Christer i frukostklubben. Jag rekommenderar det med det bestämdaste. Vad ni gör idag, så gå in och lyssna på detta. Ni som aldrig varit inne på YouTube bör nog söka upp YouTube och gå in och leta efter det. Frukostklubben med Denny. Ja, det får jag säga. Det var det bästa avsnitt. Mycket avslöjande om världsordningen kan man säga. Men prenumerera. Det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Det här var en liten kortis ifrån mig. Hej då.